What's up, guys? Welcome back to Moto Therapy. If you're new here, smash that like button and subscribe for new videos every day. Today's video is brought to you by our sponsor, Xado, the marketplace and community app built for car, bike, and truck people. Post photos and videos, buy, sell, bid, and link up at real car meets near you. Download Xado or hit xado.com in the link in our description.
Nej, men säg till dem. Hallå, polisen kommer inte än. De körde vidare. Fast jag tror de skickar ut fler patruller för de stod still aslänge typ 1 minut. Jag kör fan 5 nu. Varför? Ja. Den här går fan inte riktigt så. Det var uppe 104 km i timmen. 104. Ja, vad toppar den? Det är någon som vill köra hem. Jag kör gärna cykelvägen. Ni vet inte vad jag skakar. Ja, varför skakar? Nej, jag skakar fan inte ens nu. Jag ska fan kolla vad Maggie svarar bara. Jag bara, nej för helvete. Så jag bara vände. Bara, nej. Jag blev fan förvånad att det var så många som vände. Jag vände, jag visste inte. Alla typ stannade upp bara. Ja, men jag visste inte vad det skulle. Jag var tvungen att tänka på att jag svängt höger så hade jag varit fuckad om de hade kommit efter. Jag måste det är helt öppet där, det är bara lång rak väg. Lomis. Här. Nej, där borta. Jag bara såg reflexerna, jag kollade bakom mig, så ser jag du bakom mig. Ja, men det kom in, jag visste att de inte var efter, det var därför jag körde in med. Vi kör någonstans. Vänta Chile, jag ska bara skriva med Maggie. Det var om bruden där från innan. Jävlar vad rädd jag blev. Ja, jag med. Fast de...
vet min PITBIKE såhär, du vet, det är konstigt nu. Va? Så jag måste typ gasa lite, den är ju dålig tomgång. Åh helvete vad Så nära jag det där måste var på gasa torsk. lite, så jag måste gasa lite såhär, när jag glömmer så glömmer jag göra det, så den dör ju såhär, så den dog. And that's a wrap on this one. If you enjoyed today's video, smash that like button, hit subscribe so you never miss a daily drop, and if you want to rep the Moto lifestyle, head over to mototherapy.shop and cop some fire merch to support us. We appreciate every single one of you. And until next time.